Även jag har ju mina Lundapärlor. Den här bänken och jag. Tajta vänner nu. Sen Celine och jag var här i somras. Så vi blev lite risig i magen. Akut läge. Fick sätta sig på den papperskorgen. Medan jag fick sitta här 3 timmar. Vänta, vakta, tåka. Hoppa in som en hjälpande hand. Men vad gör man inte på den? Was it something I said, something I did? Did my words not come out right? Though I tried not to hurt you, though I tried. But I guess that's why they say every rose has its thorn. Just like every night.